Elissa Besara heter jag och jag är tränare i IFK Tumba Fotboll. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att samverka. Samverka med civilsamhället, samverkan med lokalvalda politiker, samverkan med organisationer som jobbar mot samma mål. Det är det bästa sättet. Hej, jag heter Sara. Jag kommer från Botkyrka kommun, Albys hjärta. För att stödja alla barn och unga inom idrotten måste vi minska priset på medlemskapet. Hej, jag heter Karin Granlund och jag kommer från en förening som heter My Human Rights. Och det vi håller på med är att vi vill sprida kunskap till alla människor om deras rättigheter. För att stödja alla barn och unga inom idrotten så tror jag att vi vuxna måste se barnen som rättighetsbärare. Och vi har också en skyldighet att lära barnen vilka rättigheter de har enligt barnkonventionen. Jag heter Sylvie och jag kommer från Botkyrka kommun. För att stödja alla barn och unga inom idrotten måste vi göra det tillgängligt för alla barn oavsett ekonomisk situation de är i. Hej, jag heter Aminata Grutt och är verksamhetsledare för Forum för föräldrar till afrosvenska barn. Och jag tror att en av de stora utmaningarna är att man inte pratar om rasism, att man inte har ord som man kan sätta på rasism och att vi behöver utbilda även föräldrar i det här, både föräldrar och barn. Hej, jag heter Seman Freischer Strandli och jobbar för Tullinge Fotboll. Och för att stödja alla barn i idrottsrörelsen behöver vi också prioritera alla barn. Det vill säga pojkar, flickor och oavsett kunskap. Det vill säga satsa på bredden och inte bara på eliten. Hej, mitt namn är René Leon Rosales. Jag är forskare vid Mångkulturellt centrum och Södertörns högskola. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att vända blicken inåt och se hur vi är en del av ett samhälle som präglas där det finns rasism helt enkelt. Och genom att helt enkelt fungera inkluderande genom att utbilda oss i vad rasism är. Hej, jag heter Kids och jag är från Right By Me. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att inkludera alla och försöka skapa mångfald i våra aktiviteter. Jag heter Helena Rojas och jag jobbar som människorättsstrateg i Botkyrka kommun. Vi måste våga ta samtalen, även när det är obekvämt. Barn och unga har mycket tankar, mycket klokskap i sig som vi vuxna är dåliga på att ta hand om. Men också vi från kommunen behöver hjälpa föreningarna att orka ta de här samtalen. Hej, mitt namn är Collins Luther Zola och jag är föreningskoordinator i Flemingsberg United. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att fortsätta ha en dialog om att det existerar och genom att bygga broar också. Så kommer vi att stävja förutfattade meningar och rasismens utveckling. Mitt namn är Jorge, jag jobbar på Fanzingo. För att vi ska kunna stödja barn och unga inom idrotten så tycker jag att vi måste verkligen lyssna på dem och ta in deras berättelse. Ta dem på allvar helt enkelt. Jag heter Natsnet Kiflemariam och arbetar som barnombudsman i Botkyrka kommun. För att stödja barn och unga inom idrotten behöver vi jobba med att tillgängliggöra idrotten för alla barn och unga oavsett förutsättningar. Vi behöver jobba med att lyssna och faktiskt delaktiggöra barn och unga i utvecklingsarbetet så att idrotten blir till för dem. Så vi behöver jobba mer med att stärka barnrätten i allt utövande kopplat till idrottsrörelsen helt enkelt. Jag heter Anna Fernström och är klubbchef i FHC Farsta Fotboll. Och vi jobbar ju bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att erkänna och prata öppet om att den strukturella rasismen är närvarande och att den finns hela tiden. Hej, jag heter Sara Wigberg och jag representerar mitt företag Sara J Consultant. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att synliggöra och medvetandegöra att det finns rasism.
Vi behöver uttala det och prata kring det och förstå att många av dem som utövar idrott runt om i Sverige varje dag har en tuff vardag där rasism är en verklighet. Jag heter Ebba och kommer från Tullinge Fotboll i Botkyrka kommun. Och för att stödja alla barn och unga inom idrotten måste vi jobba för att öppna upp rum där spelare, till exempel idrottsföreningar, får vara med att påverka och känna att man får säga sitt och lära sig mer om föreningsdemokrati och sina rättigheter helt enkelt. För då öppnar vi upp för att få höra fler röster och saker som är viktiga att veta kommer till ytan och att alla får vara med och känna att man kan påverka och förändra är positivt. Sara Westström heter jag. Idag är jag representant från Idrottsinitiativet. Vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att människor tänker att vi har alla ett ansvar. Att man kan inte ansvarsförskjuta de här frågorna och tänka att det finns andra människor som har kunskaper och expertis, utan att man precis alla har lika mycket ansvar i att arbeta mot de här frågorna. Mitt namn är Catalina Amankay-Pinetoro och vi jobbar bäst mot rasism och utanförskap inom idrotten genom att synliggöra det och också genom att synliggöra patriarkatet som genomsyrar idrotten. Fler kvinnor och tjejer borde få samma möjligheter inom idrotten som män får.